Nej men, kan det vara sant? Är vi? Är vi live? Jag tror det. Jag tror vi är live. Hejsan, hallå, tjena på er. Hur är läget med er? Hur är läget med er? Vet ni? Jag ska bara visa er. Vet ni vad jag har köpt? Jag har köpt rulltårta! Gud så gott! Jag har precis skärt upp en bit. Vi firar. Jag önskar jag kunde bjuda på den här rulltårtan till med er. Men jag hoppas att ni kan liksom smaka lite. Typ, ni får tänka på hur den smakar när ni äter en bit här. Jag ska se. En bit till mig, en bit rulltårta till mig. Åh, vad roligt Mira. Mira skrev att jag ska också spela Sims samtidigt som dig. Jättekul. Och den här livestreamen är i betalt samarbete med EA. Och jag kommer ju självklart spela The Sims idag, The Sims 4. Och det är länken nere i beskrivningen. Där ser man, om du går in på den länken, då kommer du direkt till Steam. Och Steam är ett program för att köpa alla de här packsen för riktigt, riktigt bra pris. Och den här rean håller på till den 7 februari. Jag tänkte säga 7 januari, men nej, var det 7 februari. Så det är jättekul. Och det är så roligt att se vad ni, och höra hur ni gillade mina videos, eller min senaste livestream. Det var jätteroligt att höra. Men jag ska släcka taklampan. Jag tycker det är lite ljust här inne. Så. Tårtan såg så god ut. Min mun vattnas. Den är supergod. Jag älskar de här typen av rulltårtorna. Nu ska ni börja igen. Felisa skrev att Tom är bakom mig. Och inte än det, inte. Han är inte ens hemma. Så gott! Mitt hus i Sims försvann. Gud vad tråkigt, Isabella. Jag ska ge ett tips. Om du inte vill att ditt hus ska försvinna. Det är nämligen så att jag ska gå in här. Om man inte vill att sina grejer ska försvinna så kan man faktiskt ta och ladda upp dem i galleriet och i sitt egna bibliotek som är liksom på nätet, liksom i molnet. Galleriet ligger liksom uppe för alla att hitta till exempel. Här har vi massa saker. Här kan man se vem det är som har gjort de här olika grejerna. Och mitt bibliotek är det här liksom att. Bara tips för om man inte vill att det ska vara att sina grejer försvinner. Varför slags dator måste man ha för att spela Sims? Antingen PC eller Mac. Båda funkar. Då ska vi se. Jag går in här igen, jag tyckte det var så himla härligt. Vi ska spela lite strax. Jag ska bara sätta igång och kolla så att det inte är någonting. Då så. Vet ni? Vi var ju värsta coola kriminalinspektör i senaste avsnittet. Senaste livestreamen var jag. Jimmy, kriminalinspektör. Vi ska väl ladda spel först och främst här. Vi ska spela den, Jimmy. Men nu är jag sugen på någonting nytt. Jag är faktiskt sugen på att flytta. Jag bor ju i det här coola Del Sol Valley. Men jag är faktiskt sugen på att flytta någon annanstans. Det är liksom... Lägen är det huset här inte så himla roligt. Jag måste jobba och slita jättehårt för att kunna
Ja, tjäna ihop de pengarna jag vill ha för att kunna bo i ett sånt här flott hus liksom. Så jag tänker kära, kanske bäst att vi åker och får en bra utbildning så vi kan få ett bra jobb. Vad tror ni om det? Hina är bakom dig. Jag skulle inte vara rädd om Hina är bakom mig. Hallå Albin, välkommen till streamen. Alltså ni skriver så himla mycket, ni skriver så mycket hjärtan. Ni skriver så himla mycket härligt om er. Och till mig, åh, det är så himla roligt, jag älskar det. Det är så himla mysig stämning vi har just nu. Då ska vi se, jag tänkte ta och flytta hela hushållet faktiskt. För jag vill att vi ska flytta härifrån. Jag är trött på det här. Vi ska se, ja, jo. Ja, då tar vi och flyttar hushållet. Vi ska flytta till en ny stad. Vi har en massa städer. Alltså det här är min favoritstad typ. Mant Komorebi. Och det är bara för att det är liksom japansk pack som jag, expansionspaket som jag har köpt. Det finns också den här härliga som är liksom landet. Man kan flytta till en lite mer paradis. Men dit jag ska faktiskt flytta, vi ska se, hittar vi den? Bridgechester. Det är dit vi ska, för jag tänkte att vi skulle flytta in i en väldigt, väldigt cool... Nu ska vi se. Ja. Vi ska flytta till universitetet och flytta in till universiteten. Universitetsbostäderna är bara tillgängliga efter inskrivning. What? Men jag vill skriva in mig nu. Hallå, jag vill göra det nu. Åh, typiskt. Okej, vi tar en rulltårtebit igen. Mm. Jolin skrev rulltårta eller blåbärsmuffins. Oj. Jag måste säga, jag skulle nog säga blåbärsmuffins. Vad skulle ni säga? Alltså jag tycker båda är sjukt goda. Men jag älskar verkligen blåbärsmuffins lite mer. Det är många som skriver att ni äter semler. Jätteroligt ju. Kan du sända live från Panajhuset nästa gång? Skriver du ut. Har ni sett mina stories idag eller? Idag så har jag gjort jättemycket stories i Panajhuset. Nya Panajhuset i Uppsala. Och absolut, jag skulle egentligen ha velat göra den här livestreamen i Panajhuset. Men vi har ingen bra internet än. Det kommer komma. Vi kommer snart på internet där. Och då kan jag göra livestreams i Panajhuset. Heter spelet Sims 4 eller Sims 4? The Sims 4 heter spelet. Vad god, ni alla säger att det ser så gott ut. Ja, det är supergod den här rulltårtan. Okej. Okay. Så här är det. Vi kan ju inte flytta till universitetet än. Men... Vad ska vi göra då, tänker vi? Vänta. Kan vi flytta in nu? Jag kan besöka det. Jag kan besöka. Vi testar. Nu har inte jag flyttat den. Men vi testar att besöka den här. Du suktar oss. Jo, jag vet Cassandra. Sorry. Ja, den är magiskt god. Visst är den? Rulltårta är så himla gott. Och eftersom att det är fredag så måste vi ha rulltårta till livestreamen. Alexandra skriver, jag beställde en gymmetröja idag. Jag är så taggad på att ha på mig den. Du, Alexandra. Du vet kanske inte det. Men jag packar faktiskt den där. Alltså jag packade ihop din gymmetröja idag. Då ska vi se. Då går vi hit. Har jag träningskläder på mig? Ja, det har jag.
Gud vad mycket hjärtan ni skriver. Det är så himla härligt. Ni är så underbara. Ni är verkligen underbara. Vi ska se. Bli incheckad. Vad händer då? Kom in. Vi måste kolla här. Yumi. Ska du inte gå in här? Vi går upp och kollar om vi kan träffa några roligt folk. Vad tog vi vägen? Oh, wow! Okej, vi måste reka lite. Innan vi söker till skolan så måste vi reka lite. Oh. Så här. Är de sköna de här som går i min eller går i den skolan jag är intresserad av? Eller är de liksom så här jätteruttna? Alltså? Alltså att de inte är så här, speciellt trevliga eller vad som helst. Vilken färg vill du färga håret till nästa gång, undrar Isabel. Och det är en bra fråga. Jag är lite sugen på lila. Alltså typ, eller om jag bara fortsätter med typ så här väldigt, väldigt ljusrosa. Jag gillar liksom det här som ser lite uttvättat ut. Vilken färg tycker ni att jag borde färga håret i? Det är en rolig grej. Och få höra. Föreslå en kul fråga om sjöjungfru. Föreslå en kul aktivitet kan man testa. Du är bäst, jag skriver på min nya dator. Det är väldigt svårt. Oh, jag fattar dig, Lily. Jag fattar dig helt. Nu ska vi se. Jag bara snackar och snackar och snackar med den här killen. Vad har ni gjort hittills idag? Har ni gått till skolan? Vad har ni gjort för någonting? Alltså ni bara spammar hajen hina, det är helt galet. Hey Boris. Sims eller Bloxburg? Då ska vi se. Ja, vi har ju kollat in det här stället i alla fall. Kan man skriva in sig någonstans? Sitt med på färdighetslektion. Okej. Okay. Wow, okej. Okay, vi kan väl bara testa här. Vad vill vi testa? Sitt med på färdighetslektion. Träning, skådespeleri, arkeologi, bakning vill jag testa. Här är några som gör någonting. What? Jag undrar om det här är någon så här värsta teknik universitet. Det ser ut som det. Alla verkar vara jättesmarta. Vi ska se, var är Jumi någonstans? Okej, okay. Jumi, nu är det dags att dra här faktiskt. Det är faktiskt dags att dra. Vi ska sitta med på en lektion. Vi måste ju kolla hur lärarna verkar vara. Okej. Okay. Jag skaffade bakningsfärdigheter. Nyförvärvande bakningsfärdigheter gör det möjlighet att kombinera smör. Ooh, det här är smart. Ni ser inte det nu. Men precis där min ruta är så får jag uppdateringar vad man lär sig. Och tydligen nu när jag gjorde det här. Vad är jag nu? Är jag i det här huset eller? Jag har ingen aning vart jag är nu. Hallå, Yumi? Vart är du? Hon är inte här. Ja, vi undersöker lite till. Jag undrar vart man kan skriva in sig egentligen. Om vi går in här. Jag tror nog att jag tar Vanessa. Åh, tack så mycket Nina för din donation. Tack så mycket. Ni älskar hajen Nina, se. Ni älskar verkligen Nina. Hajen Hina, hajen Tomu. Ja, jag hör att ni verkligen såhär. Så. Okej. Okay. Yumi var intresserad på att åka hem, eller? Nu ska jag faktiskt ta och... Jag ska skära en till bit här. En rulltårtebit här, en till.
så gott. Supergott. Jag får inte smula i mitt, på mitt tangentbord bara. Då ska vi se. Ja, men då så. Nu åkte vi hit. What? Vad är det här? Alltså det här, om man vill gå i universitetet i The Sims, så är ju det här ett av de här expansionspaketen som finns. Och som jag tror också är rea på just nu. Och jag tror att vi kan göra en robot i den här stationen. What? What, säger jag bara. Jo, men vi måste göra en robot. Tack så mycket, Alexandras Beauty, för din donation. Tack så mycket. Jag gillar den här emojin. Hallå, Jenny. Säg inte sådär att spelmästaren är bakom mig. Tänk om jag verkligen är det. Nej. Jag skulle bli jätterädd om han var bakom mig. Vet du, jag sätter min rulltårta i halsen. Okej. Okay. Om vi ska undersöka lite vad Yumi gör här just nu. Så är det verkar som att hon håller på att bygga någonting. Åh, oh, nej. Någonting gör hon i alla fall som verkar vara väldigt intressant. Jag ska väl göra någon liten robot. Så. Tack så mycket, Nina, för din donation igen. Jag vill bara säga att min dotter Freja älskar er. Gud vad roligt. Hälsa Freja så himla mycket. Vad tror ni att det här blir för någonting? Det här nere. Tack så mycket, Alexandra, igen för din donation. Skriv vad ni tror att jag gör för någonting. Det ser lite skumt ut. Sara skriver, hur mår du? Jag mår jättebra. Hur mår ni? Jag har hört att några faktiskt har skrivit att ni är sjuka. Ni alla som är sjuka, krya på dig. Krya på er, ska jag säga. Ta det lugnt, chilla lite i soffan eller i sängen. Gör någonting som ni tycker om. Och så får ni krya på er. Tommy skrev Team Tommy i chatten. Nej. Det hoppas jag inte han gjorde. Han får inte skriva det i chatten. Jag har blockerat Tommy så han får inte skriva i chatten. Nej, jag skojar bara. Okej, jag tänker vi... Sandra skriver hon tror att jag håller på att göra en robot. Det verkar som det. Om vi kollar så här, robotteknik är fruktansvärt. Men verkar inte ha det så trevligt. Ska hon skaffa sig preferenser? Ogillar robotteknik? Ska jag göra det eller inte? Nej, det vill jag inte. Jag vill ju kunna bygga en robot. Jo, men du kan inte sticka ifrån. Vi ska bygga en robot. Om vi behöver göra en robot. Wow. Så behöver vi ha de här robotreservdelarna. Hur gör vi det då? Vänta, om vi meckar lite till så får vi säkert de här reservdelarna. Uppenbarligen så verkar inte Jimmy allt för intressant. Ja, hon får mecka lite till. Och kolla. What? Såg ni den här roboten som var här nyss? Undrar vad man kan göra här. Sitt och småprata här. Shit. Just det, jag var ju
med en kompis hit. Det hade jag glömt bort. Jag bara stack. Och så började jag hålla på här. Det verkar som att jag behöver verkligen gå på toaletten. Eller vad säger ni? Så jag tar väl och försöker hitta vad toan är. Ja, ah, där har vi den. Vi tar och använder toaletten, det kan nog behövas. Så inte ju med så himla sur. Ni ser ju hur min toalettmätare är dålig. Och jag behöver käka lite någonting också. Så, toaletten ju med. Toaletten, bråttom, bråttom, bråttom. Vi vill inte att det ska hända en olycka. Snyggt. Då var det klart. Nu behöver vi bara sova och äta lite. Fanns det någonting? Oh, titta, de har ju kafeteria också på det här campusen. Det känns som att det här campus verkar vara riktigt, riktigt bra tycker jag. Vi har mat, vi kan göra robotar på campus. Vi kan, ja, vi kan göra säkert äppelpaj, grönsallad, hummer, tortellini. Vänta, vi tar den här grönsalladen. Behöver vi inte ens laga någon mat när vi kommer hem? Så vi har ett universitet till vi kan undersöka. Åh, gud vad roligt att ni skriver Team Jimmy, eller? Det är många av er som skriver Team Jimmy, Team Jimmy, yay, Team Jimmy! Och tack så mycket Alexander igen för din donation. Du behöver absolut inte donera mer. Nu ska vi se vad... Team Jimmy, Team Jimmy, Team Jimmy, Team Jimmy! Rulltårta till alla som är med i Team Jimmy. Eller där åt jag upp min sallad väldigt snabbt. Tycker inte ni det? Okej. Okay. Jag börjar ju bli lite trött, va? Så jag vet inte riktigt. Ska vi titta på någon film eller någonting? Okej. Okay. Jimmy tänker att hon ska slagga här. Alltså somna här. Ja, ja. Vi gör väl det då. Nu ska vi se. Det hade varit lite intressant att kolla upp hur vi kan ansöka till skolan då. Jag för mig att vi skulle kunna göra det på en dator. Eventuellt på mobilen också. Bjud in, hänga på nu när det kollar till sociala. Åk, flytta hushåll, ta semester. Åk, var volontär. Vi har ju faktiskt ett ställe till som jag är lite sugen på att vi ska besöka. Vi har ju sett det här campusen. Så jag tänker att vi väljer åk. Och så åker vi... Jag åker inte med någon utan jag åker själv. Så åker vi till nästa campus och kollar in hur den ser ut. Då kollar vi in det här stället. Så det vi var på nyss var det här stället. Vad heter det då? Foxbury-institutet. Och de verkar vara inriktade på... vad är de inriktade på för typ av plugg då? Jag vet faktiskt inte. Det kan man nog se när man väl söker sen. Men nu ska vi gå och åka till Bridgechester-universitetet. Det här är tydligen det äldsta universitetet. Så vi åker väl hälsa på? Ja! Det blir superbra tycker jag. Om ni är nyfikna på hur det ser ut i nya pandajhuset som jag och Tommy håller på att fixa i ordning nu, så måste ni gå in på min Instagram. Jag heter Yumi. Hej Yumi heter jag faktiskt där på Instagram. Så att ni får inte missa det. Då så. Då är jag här. Pandalay. Gud vad trevligt. Det är verkligen så här, vi är ett helt gäng här. Vad heter... Okej. Okay. Ska ni sticka eller? Hallå. Jag skulle vilja presentera mig här. Hej. Hej, det är jag som är Yumi. Hallå. Oh.
Sabine Saponero. Då ska vi se här. Det verkar som att vi pratar med... Oh, vänta. Nu är det någonting som händer här. Jag försöker vara lite... Hon är bara... Shalbo Barlin. Time like a bitch. Mellon börjar imorgon. What? Stämmer det? What? Jag är lite så här. Okej, nu har Jumme gått och somnat på en parkbänk här. Nej, det får du inte göra. Gå till brevlådan, skriver Cassandra. Oh, just ja. Det är så man gör. Dock vet jag inte. Få in för universitetets stipendieinskrivning. Här är det. Inskrivning. Det kan vi kolla här. Eller för sig. Jag vet inte om jag vill skriva in mig här. Jag måste undersöka lite mer. Om jag vill gå på vilket universitet jag vill gå på. Man ser ju typ det här universitetet är inte lika modernt. Det är liksom lite så här med Harry Potter universitet. Eller vad säger vi? Jag är så taggad på att få hem din tröja, skriver Alexander. Tack så mycket. Ja. Eller hur? Vem är inte det? vad roligt att Mellon börjar imorgon. Jag hade verkligen inte koll på det. Men tagga. Vi ska se. Kan vi bli... Man kan bli incheckad här om man vill. Ooh, jag tror att det här är... Den här korridoren... Är, alltså, gud vad coolt. Det här är ju en jättehärlig korridor att bo i. Jag gillade, det var lite mer skärmigare liksom så här studentboenden än vad den andra var. HH Gaming skriver semlor eller rulltårta. Vad skulle ni ha valt? Semlor eller rulltårta? Jag vet precis vad jag skulle ha valt. Jag skulle inte ha valt rulltårtan i alla fall. Semlor är mycket bättre. Nu ska vi se här. Nu ska vi ta en till bit här. Alltså, varje gång jag sitter och pratar under tiden jag äter den här. Och jag är lika rädd varje gång att jag ska typ andas in en smula eller någonting. Som gör att jag bara... alltså bara en smula, men så gör att jag kommer bli så här jättehostig. Nukem Kaleg! Nej, jag har bestämt mig vart vi ska skriva in oss. Kiarva Zarde. Ursäkta, Yumi. Varför står du här i regnet? Ja, det är inte konstigt, hon är obekväm. Jag vill jättegärna skriva in mig. Jag vill göra robotar. Så jag vill skriva in mig till den andra universitetet. Inte det här stället. Plus att jag tyckte att någon var otrevlig här. Då ska vi se. Foxbury Institutet blir det. Kan ni göra spelmästare-merch? Vi har ju typ en spelmästare-merch som heter spelmästaren, den här t-shirten som är grå. Har du sett den? Ursäkta? Är det här en lärare eller? Det här är jättekonstigt. Vi får se om det var en lärare eller inte. Oh my god. Okej. Är det här man kanske skriver in sig? Få info om universitetet. Inskrivning. Vi springer hit så ska vi se om vi kan skriva in oss på universitetet. Eventuellt. Då ska vi se här. Ton och Shimmar får en speciell informationspaket från skolan när de kan söka till universitetet. Alla äldre simmare är välkomna att ansöka när som helst. Via datorn eller brevlåda. Ah, just det, jag behöver fylla år också. Men du,
Du är jättelångt kvar tills jag fyller år. Eller? 3 veckor? Tjej, det var inte så långt. Mhm. Men jag vill börja skolan nu. Nu. Vi får bli helt enkelt göra så här. Då. Kan vi inte göra om min gubbe? Så vi blir lite äldre. Det hade ju varit smidigt. Ska vi se. Om vi kan göra det. Jag är lite osäker nu bara. Jag blev lite osäker, men vi kan nog göra det om man går in och vi gör så här. Vi går till huvudmeny och så sparar vi. Eller vi går bara till huvudmenyn, vi behöver inte spara. Vi har liksom inte gjort någonting än förutom att ha kollat alla ställena. Vi ska göra så här. Nytt spel. Och sen så... Nej tack. Och sen så laddar vi in från biblioteket och mitt galleri. Ska vi ladda in Jimmy! Yay! Ersätt. Jajamän. Det är därför det är så himla bra att ha allting så här. För då kan man liksom ersätta grejer. Och då ska vi se, nu är vi tonåring, om vi är vuxen, så kan vi faktiskt ansöka till universitetet. Så jag tänker att vi gör det. Och egentligen borde den här heta bara Jumi, inte Jumatomi. Jumi! Jag undrar, kan man ha djur på universitetet? Alla i chatten här bakom dig. Alltså, vad är det här med er? Ni är så himla härliga. Jag gillar det då. Det hade varit sjukt kul. Hade det inte varit det? Om alla ni i chatten hade varit här. Hade inte det varit jättekul? Om jag öppnade fönstret och ni alla skrek. Ni börjar kämpa! Hur så? Det hade ju varit sjukt kul. Kan ni ladda upp saker i Sims? Det borde du kunna göra, Isabella. Om du har kopplat upp typ, om du är uppkopplad på nätet så kan du göra det. Man kan ju spela offline med Sims också. Men om man liksom har tillgång på internet på datorn så är det inget konstigt. Då ska vi se. Nu när man är vuxen så kan jag söka redan på en gång till universitetet. Och vi kan väl kolla om vi kan göra det direkt. Eller om vi måste liksom bosätta oss någonstans bara för att. Nu bara, vad är... vänta, där är Bridgechester. Jag bara, vad är Bridgechester någonstans? Om ni precis har kommit in och har missat en hel härlig halvtimme på den här livestreamen så får ni gå in och kika på den efterhand. Ni kan ju kolla självklart nu. Men det är alltid roligt att gå in och kolla på hela livestreamen. Jag har precis faktiskt undersökt båda de här universiteten och ska nu faktiskt ansöka och få bo på universitetet. Så det tycker jag blir jättekul. Jag kan inte välja någonting här eftersom att jag... ja, jag kan inte välja en bostad här. Men vi ska väl se då. Om vi gör så här. Jag får väl bara flytta någonstans random. Jag flyttar väl tillbaka den här Soldo Valley. Vi flyttar dit för att flytta sedan igen då. Då ska vi se här. Vart är Hina någonstans? Hon är faktiskt i Pandai-huset ska jag säga. Ska se. Kan ni göra spelmästarmerch? Jag har ju redan sagt det ut. Att det finns en.
Den här gråa tröjan. Kan man ladda ner dina hushåll och hus i Sims? Ja, det tror jag faktiskt att ni kan. Jag tror jag har lagt upp dem. Och laddat upp dem. Faktiskt. Det tror jag faktiskt att man kan göra. Om man söker på typ Yumi. Eller Yumatomo så kan ni hitta våra gubbar. Okej. Okay. Då ska vi se. Vad har vi en brevlåda om? Är det här mitt hus? Det såg fett tråkigt ut. Men ja. Jag undrar om man måste ha sin egna brevlåda. Eller för sig. Vi kan nog göra det på telefon också. Om vi går in på telefon. Ska vi se om vi kan göra det här. Registrera oss arbetsförmedling. Hitta. Köp en butik. Ställ utkörning. Okej. Okay. Jag funderar faktiskt på om vi bara åker till Bridgechester nu. Vi tar och gör det. Vi tar och åk. Så. Så kan vi bara ta och flytta till, eller ansöka till skolan. Bridgechester. Och så går vi och besöker här. Ja! Nu ser inte jag era kommentarer när jag har skrivit. Nu får jag scrolla ner här. Jimmy! Ja! Vad är det? Kan ni göra en Hina-merch? Det hade varit supercoolt ju. Hade det varit lite roligt att ha Hina som ett gosedjur? Det tycker jag faktiskt. Då ska vi se. Om vi går in här. Och så gör vi info om universitetet och inskrivning. Kollar vi om vi kan göra det. Jag vill jättegärna skriva in mig nu på universitetet så vi kan börja plugga. Okej. Vi ska se här. Vi får kolla datorn eller brevlådan då. Vi får väl se om vi måste göra det. Gud vad dryga de är. Har de ingen dator? Jo, de hade en dator här. Jag tror det var en dator där vi byggde robotarna det. Du och Tom Eger, tack så mycket Karin. Tack. Vi får se om det funkar. Om vi går upp på övervåningen så har vi en dator här. Jag har ingen dator tyvärr i mitt hus. Jag har inte råd med det. Om vi går in på universitetet. Sök universitet. Ja! Var är Foxbury? Institutet vi var på nu va? Jag tror det. Så vi tar och söker. Nu ska vi se. Nu ska vi ta och söka till universitetet. Ni kan göra ett Hina-koppel. Bra, Alexandra. Den hade du köpt. Okej. Jag tror att vi liksom är godkända på att plugga här. Vi ska se här nu. Organisation. Moral höjer trupp, smartskallar mot savant. Bot savant, okej. Okej, här är olika ämnen. Man kan köra med konsthistoria, kommunikation, matlagning, dramatik, konst, historia, språk och litteratur. Biologi, datavetenskap, ekonomi, fysisk. Ja. Kul. Jag antar att jag börjar kryssa ner här. Nu är det bara vänta. What? Jimmy håller på och flörtar här. Med Vihan. Är det någon cooling som går på skolan kanske? Han ser ut att vara väldigt, väldigt smart. Tycker ni inte det? Jag antar att det vi behöver vänta på nu. Det är att få ett svar från universitetet som säger att. Att vi liksom måste.
Ja, men att vi får komma till skolan och börja gå i skolan. Hur länge tar det att få att en sim ska få barn? Ja, jag vet inte riktigt. Det brukar ju gå rätt så fort. Ja, man kan ju också spola framåt i tiden, till exempel så här. Till exempel nu så går vi bara och väntar på att vi ska få svar. Om universitetet ska röra av sig eller inte. Så nu kan man liksom spola fram om man vill det. Vi skulle kunna ta och... faktiskt ta och mecka vid robotstationen, tycker jag. Vi ska se här så att vi får lite delar så att vi kan bygga en robot. Hade inte det varit sjukt kul att bygga en sån här... Okej. Det går inte så bra här. Nu ska vi se om man skriver nu någonting. Gör det fina gosedjur! Tyckte du att det var bra idé? Min sim är gravid. Vad roligt, Zelda. Okej, alla är så himla trevliga här, tycker jag. Alltså jag måste säga, alla på universitetet är jättetrevliga. Vad tog du med vägen nu? Okej, ska vi dra hem eller? Nej, okej, det toa igen. Alltså uppenbarligen behöver jag på toa väldigt, väldigt ofta. Vi bara väntar på att vi ska få svar från skolan. Jag hoppas vi får svar snart. Men frågan är, vad ska vi göra nu för någonting? Okej, Jume älskar tydligen att sitta vid datorn. Vilket jag gör vanligtvis också. Men hon kanske ska börja plugga någonting som har med data att göra eller något sånt. Eller vad tycker ni? Mhm, vad tog hon vägen nu då? Hon ska... Oh, nu är det pingis på gång! Gud vad roligt! Okej, det var en bra match mot läraren. Vi bara skakade hand om att det gick bra det här. Ja, baby Yumi merch! Det hade varit roligt. Och sen så, det var jättebra. Jag verkar gilla det här kaféet. Har de pannkakor? Lägg in lite krydda kan jag göra på den maten jag beställde. Antar jag, eller? Vad betyder det? Vi ska se här. Nej, jag har inte tid med dig, Michelle. Får jag få glas? Nej! Såg ni? Yume höll på att pranka henne. Hon fick utskällning direkt av personalen. Det förstår jag. Vänta. Vi kan testa att lägga in lite krydda igen. Okej, nej. Jag tror faktiskt att... vad hänt med Yumi? Yumi? Vad har hon gjort? Oh, för starkt! Yumi har från misslyckad bus. Vad har hänt med den här maten? Det här är starkt, det är knappt ätbart. Jag tror att Yumi har gått i fällan för någon annan som har busat och gjort helt i stark krydda i maten. Mer Jeff merch! Vad roligt att höra hur mycket ni vill ha så här. Hur mycket merch ni vill ha. Gillar du munkar? Älskar din fina hoodie? Ja, jag älskar munkar. Jag tycker munkar är så himla gott. Det är faktiskt nästan, eller jo, munkar är till och med bättre en rulltårta skulle jag säga. Vad har ni gjort idag? Det är fredag nu, visst är det härligt med fredag? Jag tycker det är jätteskönt med fredag. Och vi arbetar oss stadigt igenom den här rulltårtan. Så nu blir det en bit till som jag ska göra. Eller göra, skära ska jag säga. Ah! Titta, en härlig fin bit. Mm. Mm.
Där är rulltårtan. Snart ska jag få glass. Gud vad gott sällar. Jag har haft matteprov idag. Åt munk. Och har krona. Krepor i oliven. Mm. Mm. Mira skriver jag för då på söndag. Grattis Mira. Mm. Vad mer skriver ni då? Jag ska spela Roblox eller Minecraft. Roligt. Jag ska spela Sims idag. Gud vad kul. Spela Sims under tiden ni kollar på den här livestreamen. Det är så himla roligt ju. Vad? Nej. Det här är inte bra. Jo, men kommer ju få nackspärr när hon vaknar imorgon. Åh, nej. Det där är inte speciellt bra, Jimmy. Ursäkta? Jimmy? Det verkar som att hon känner sig väldigt okej idag. Kan det inte vara så? Jag hade hoppats. Att vi kunde få något svar snart från universitetet om vi kom in eller inte. Ska vi göra så här att vi förhoppningsvis, om vi inte kommer in på universitetet, kanske vi ska ansöka till båda universiteten. Det är kanske smart. Lyssna på skolstart i skolan. Gud vad roligt, Alexandra. Vi åker hit. Jag har hämtat vår nya kanin idag. Gud vad roligt, Cecilia. Nu ska vi se. Jag tror... Vad var det någonstans? Dörr. Där. Få information. Inskrivning. Nu, Jimmy. Nu är det dags för inskrivning. Alltså, de här stickersen är ju så himla fina. Nu ska vi se. Och just det, vi skulle inte göra det, vi ska göra på datorn. Det är det vi ska göra. Jag hade ju typ helt glömt bort det faktiskt. Hade helt glömt bort det. Då ska vi se, tillbaka i The Sims! Det verkar som att det är lite bråk mellan de här, eller? Jag har ingen aning. Vad heter den här? Det är Julia och Becca. Verkar det som att någon av dem är jätteglad för mig. Om jag ska vara helt ärlig så känns det som att de båda typ ignorerar mig. Om vi ska försöka bli lite kompisar. Vi behöver ju kompisar om vi ska börja gå i universitetet här. Åh, gud vad kallt det är. Det börjar snöa. Är det inte typ superduper kallt ute? Ursäkta? Hallå? Ja. Okej, jag ska inte... jag har din gymmerch, min bästa vän har också din gymmertröja. Gud vad roligt, Nova ska jag säga. Om vi besöker universitetsbostaden kanske vi kan låna en dator och skriva in oss där. Vadå Tom är bakom mig? Nej, det är han inte. Jag har inte hört att han har kommit hem än. Nej, ni ljuger. Ja. Ni gör ju allt för att liksom så här luras med mig idag. Då ska vi se. Kan vi hitta en dator här någonstans? Ja! Här är en dator. Universitetet. Söker universitet. Och så söker vi Bridgechester också då. Då ska vi se. Jag hoppas att det här går an. Jag tänker att vi spolar lite. Okej,
Robert Chester har vi här. Jag kan inte göra något annat än att liksom bara stänga ner, så får vi se om vi får en ansökan eller inte. Jag tror att vi tar en liten tupplur här, för jag behöver sova. Oj, vad det snöar. Och det är liksom ändå... det är ändå vår, liksom. Att det snöar då. Ja, visst, det kan man ju göra. Tar använd toaletten. Ja, det hade ju redan varit smart att göra, faktiskt. Grattis, Filip! Grattis! Hur går det med Tommy The Sims? Ja, det var ju så här att jag struntade i Tommy för att jag inte kunde jobba. Tommy och Hina, de bor själva i ett hus och jag söker universitetet nu, va? Ska vi försöka... Det hade varit roligt om vi kunde ha fest här eller någonting. Det hade varit jättekul. Och vi kan spola fram lite så... jag tror att... What? Kolla! Kolla vad den här simmen heter. Hon heter Yumi Sakamoto. Yumi heter hon. Och jag heter också Yumi. What? Det är så coolt ju. Du kan ansöka på brevlådan. Ja, precis, Lucia. Men jag ansökte nu på datorn. Och jag ansökte båda universiteten. Så vi väntar bara svar. Alltså, jag älskar. Jag typ snyltar på dem. Jag sover på soffan här. Och jag äter deras mat. Jag använder deras dator. Går på toaletten här. Det är typ som att jag redan bor här, eller hur? Det syns ändå att det är vår, för de här blommorna börjar blomma här och så. Men det snöar, det är så jätte... Vänta. Vad är det nu för något som har hänt här? Röstningsperioden är nästan över till... Nej, det där är ingenting intressant, okej. Okay. Det var att hon ville att jag skulle gå till en anslagstavla och rösta. Det var nu typ nästa kvartersröstning. Men det var inget intressant. Jag sätter mig och spelar jag på datorn eller? Nej, det gjorde jag inte. Jimmy älskar att spela dataspel. Det märks ju verkligen. Nu använder jag deras tv också. Alltså, nej. Det är så himla roligt. Men det är bra att Jimmy faktiskt ändå träffar folk och lär känna folk. För att om vi ändå väl börjar skolan så är det ändå liksom bra. Nu ska vi se. Vad kan vi inte på mer? Oh, här fanns det en liten tårtbit. Okej, den tog vi direkt utan att jag behövde göra någonting. Hade varit roligt om jag snodde någon säng. Här. Den här sängen vill jag sova i. Jag snor den här sängen och sover i. Åh, vad trevligt. Tänk om personen som kommer in, som äger den här sängen, blir jättearg på mig. Det hade ju varit jätteroligt. Vad frestad jag blir när jag äter rulltå borta. Sorry, Nova. Sorry. Låter humor och hopplafestivalen intressant? Jag har hört att jag har galna teer. What? Dit måste vi åka. Ja, ta med några vänner. Vi tar med hela gänget, tycker jag, som jag har träffat. Det måste vi ju kolla. Jag måste undersöka vad det här är för festival. Team Jimmy, Team Tommy, jajamensan! Vad är din favoritfärg? Jag skulle nog säga att min favoritfärg är både lila och rosa. Alltså, jag gillar mycket färger. Jag gillar turkost också och typ så här pastellgult. Jag gillar mycket pastellfärger faktiskt. Team Pandai äger, eller hur Karin? Det är faktiskt en bra. Team Pandai. Jag kan hämta Hina och Tommy. Ja, gör det. Nu ska vi se.
Vad är vi någonstans och vad ska vi göra? Oh! Nice festival, eller? Vi går tillsammans och dricker lite cool te, tycker jag. Den här festivalen faktiskt var vi med... Okej, alla har väldigt bråttom att dricka den här teet. Kom igen, nu dricker vi allihopa så vi blir helt galna. Jag undrar om man kan köpa med sig sån här te hem. Det verkar som att typ hela stan är här. Oh my god! Alltså, ser ni? Vänta, vi gör så här en gång till. Vi ska se. Jag måste åka upp lite till. Där. Ser ni hur det här teet ser ut? Det ser helt Okej, nu försvann det. Men det såg helt livsfarligt ut. Och nu håller de på med raketer också. Wow. Kul. Skapligt kul med raketer och grejer. Vad vinner mer att jag ska göra det här? Vinner att jag ska flirta med någon? Vinner att jag ska bråka med någon? Vad vinner att jag ska göra? Alltså man kan ju gå in och göra så här. Man kan... Nu tar jag en vänlig presentation av den här personen. Du får gärna säga, ni kan styra min sim genom chatten faktiskt. Och det är sant. Så nu när jag hälsar på den här personen. Vad heter det? Vihan. Så kan jag göra typ så här olika saker. Fler val, jag kan vara elak, jag kan göra rackartig, romantik, rolig eller vänlig. Vad tycker ni att jag ska göra? Flirta, bråka, kidnappa någon. Bråka med Yumi. Okej, det är nog många som vill att jag ska bråka. Kan man göra rackartig då? Vi ska se. Ge en rejäl örfil. Lura med handstöd. Vänta, testa den här. Lura med handstöd. What? Nej, men alltså nej. Jag vet inte om det där var så populärt. Han gick. Vi kanske kan hitta på mer saker. Vi kanske kan hitta på mer rackartid. Ge en rejäl örfil. Undrar jag vad som händer. Jag måste testa. Okej. Hon tyckte det var jättekul. Såg ni? Nej, alla sa kidnappan hon. Jag kan nog inte kidnappa någon i The Sims. Bråka, okej, vi ska väl se här. Lite oförskämd presentation. Först. Åh nej, jag håller på att gå på toaletten. Alltså jag måste gå på toaletten. Här har vi tvåan. Gå på toan nu, Yumi. Så kan vi ta och hälsa på andra sen. Prutta på någon! Nej, men gud. Nu ska vi se. Titta på Yumi hur hon går. Och ni är skapligt kissnärde nu, eller? Romantik med henne. Hej, jag är ny. Välkommen, Ines. Välkommen. Nu ska vi se. Om vi... Om vi gör så här. Vi är elak. Vi gör så här. Det här var lite snällt. Vi får se vad det här är för någonting. Harfin. Larkin fruit. Jag tror att jag sa något elakt till henne.
Vänta, vem är så stå bredvid? Jag tyckte det såg ut som Tome, men det var det faktiskt inte. Det såg ut som Tome. Jo, där kan vi dricka lite mer te. Häll upp te tillsammans med hela gänget som jag är med. Nu, allesammans, nu ska vi dricka te här. Jajamän, nu dricker vi te. Alla gillar det här teet. Och det ser sjukt läskigt ut, det här teet. nu ska vi se. Flörta, pussa så här. Ja. Bråka, snälla. Team Yumi, Team Tome, Juto. Smart att Tome och Yumi blir Juto tillsammans. Gud, jag blev lite stel. Jag satt i samma ställning hela tiden. Så. Jag väcker upp något rackartygsnivå. Vad är det här? Såg ni den där dockan? Det kändes som att det här är någon som... jag vet inte, det kändes som att det var en sån här voodoo-docka, tyckte jag. Nej, nu är jag nöjd. Nu har jag faktiskt gått hem. Eller nu är jag liksom trött på det här. Nu vill jag dra hem. Vi har ju gjort allting som vi behöver göra. Vi har druckit te, vi har snackat med folk. Nu är jag trött och vill åka hem till min tomma lägenhet. Så. Sov, nu tar vi och åker hem en stund. Och... Dag. Yumi, hallå. Nu är det dags att dra hem. Dra hem till Yumi och Tome. Där är det någon som är toalettnödig där. Han var väldigt toalettnödig. Ska man försöka ta en bit till? Jag börjar bli lite mätt, ska jag säga. Hörrni, är det några som orkar ta och äta den här med mig? Är det några som orkar? En liten bit kanske vi kan försöka trycka. Jag tar liksom en liten halv så här. En liten sne. Titta, en sån där sne. Då ska vi se igen. Man kanske kan försöka göra någonting här. Vi ska se hur det ser ut här i stavningen. Hörde ni det där? Det lät som att det var jag vet inte. Men jag tyckte det lät precis som att det var ett flygplan som åkte förbi. Finns det flygplan i The Sims? För tjej, det gör det. Jag vill bara göra det lite mysigare här. På något sätt i alla fall. Jag behöver hitta en brevlåda också. Om jag söker dem. Brevlåda. Kan man inte göra det? Jo. Vad kan brevlådan där finnas? Jag tänker att det är utomhusgrejer. Jag behöver i alla fall hitta en säng. Behöver vi göra. Om vi går in på möbler. Jag känner att gud vad torr jag blev i halsen utav allt det här. Jag käkar. Och så pratar jag så mycket också så jag blir så här himla torr i halsen. Jag ska gå och ta lite vatten bara. Jag kommer snart. Okej, okay, jag är så här där så länge. Så ni får se mitt rum lite mer. Wee!
Nu är jag tillbaka med lite vatten i min temugg. Vad har hänt med Hedda? Hon har faktiskt börjat plugga, precis som det jag håller på att göra nu i The Sims. Hon pluggar här i Uppsala. Wee! Det är jättekul att hon gör det. Kan jag sätta upp? Vi ska se, det är så himla mörkt här. Vi behöver inte ha mörkt när vi bygger. Så. Vi behöver sätta upp en säng. Jag kanske kan till och med ta färdiga rum bara tills vidare. Jag vet, jag har inte så mycket pengar. Det är det också. Ja, den där sängen var väl lite cool. Vi kan ställa den här bara. Vi behöver en toalett. Det är viktigt. Toaletten får stå här. Det blir väldigt, väldigt magert det här rummet. Alltså. Eller huset. Nu ska vi se om vi kollar lite utomhusinspiration här. What? Vi skulle kunna bo i ett tält. Det är ju lite coolt. Här var ju snyggt hela den här. Verkligen coolt. Det finns hur mycket färdiga sådana här byggen som helst om man inte pallar bygga allting. What? Gud vad coolt. Du har redan en brevlåda, men jo, det har jag ju. Hur kunde jag missa det? Hur kunde jag missa det? Och just det, jag har faktiskt inga... Nu ska vi se. Ansökt till universitetet, okej. Så enligt datorn så funkar det på samma sätt, eller? Umeås universitet har säkert på väg och kommer att gå igenom ansökan och skicka tillbaka ett svar med posten. Härligt. Dock så lever jag liksom verkligen i en misär här. Det hade ju varit trevligt att få börja skolan och flytta in till en härlig liten lya tillsammans med massa andra folk. Och just det. Jag kan gå på toa och sova. Men jag kan inte äta, jag kan inte duscha. Känns det lite sådär alltså. Jag tänker typ så här. Alltså, om ni hade varit här, då kunde jag faktiskt ta och åka till era hus. Det hade ju varit lite roligt. Vad är ditt favoritgodis? Bra fråga, jag skulle nog säga att mitt favoritgodis är... Oj. Ska man säga choklad kanske? Jag skulle säga choklad. För det finns ju så många varianter på chokladgodis. Det är liksom inte bara en chokladgodis, utan det finns så mycket. Jag skulle säga choklad. Sitter du och myser och kollar på din livestream och äter chips bästa fredagen? Love, du är fantastisk! Visst är det bästa fredagen att mysa med livestream? Det håller jag faktiskt med om. Hina, vart är du Hina? Ska jag ropa till det högt. Och hon är faktiskt i ett pandajhuset just nu. Jajamän, och jag är hemma så att vi... Jag kan inte hämta henne direkt heller. Nu ska vi se här. Om du går på toa, Yumi, så kanske det funkar. Eller för sig, nej det gör inte. Jag tror att vi får gå upp till student... vad är det? Studentboendet. Det är väl här. Okej. Okay. Avinstallerad. Vänster, höger, upp, ner. Hopp, hopp, hopp. Vem 17 tycker allt sånt är kul? Hur mycket hon än försöker så fast... Ogillar tv-spel? Nej. Det gör jag inte. Då så, då ska vi se. Vi har inte tid att prata med dig. Vi måste gå och duscha innan Yumi blir helt tokig. Hon har ju typ blivit tokig redan, tror jag. Där är hon. Yumi! Vi ska gå hit! Gå hit! Nu på en gång. Ibland så kan hon bli väldigt, väldigt vrång när man blir sur.
Så, nu ska vi se. Kan vi gå upp här? Verkar inte som när vi ska se. Jag vill verkligen besöka universitetsbostaden. Så, nu. Och i reklamsamarbete med, eller i betalt samarbete med The Sims. Eller i reklam... Nu måste jag ta om det här. I betalt samarbete med EA så kan jag bara säga att nere i beskrivningen så finns det faktiskt en länk för er som spelar The Sims men har missat att det är riktigt bra rea nu på expansionspaket på deras ja men PAX expansionspaket. På Steam och håller på den, till den 7 januari. Mhm. Har jag missat något? Ja, Fadia! Du har missat jättemycket! Jag håller faktiskt på att söka till universitetet just nu och försöker få Jumi att förstå att hon behöver gå och duscha. Om ni tittar på henne just nu så mår hon inte speciellt bra. Var är hon någonstans? Hallå? Kan vi inte bada i fontänen? Det hade ju varit så roligt om vi kunde göra det. Hon beställde lite mat istället för att gå och duscha. Det hade varit så roligt att kunna bada i fontäner. Du är bäst, Jimmy. Tack så mycket. Nu ska vi se. Eller ska vi göra så här? Vi får nästan göra så här. Vi åker hem och sen så bygger vi lite på vårt hus. Det vi har råd med att bygga i alla fall. Och så ska jag ta en bit till utav den här fina rulltårta. Åh nej! Jag tappade en bit rulltårta på golvet. Det var inte meningen. Om vi går in här så ska vi faktiskt ta och lägga till så att vi kan ha en dusch också. Eller ett coolt badkar kanske. Beror på om vi har råd med ett coolt badkar. Ett badkar på... Det hade varit lite roligt. Ett badkar här. Varför inte? Vem säger att man inte kan ha ett badkar i våran... Vänta, så. I våran... Vänta, vi tar ett bad här. Jo, men ta ett bad nu då. Okej, jag behöver gå på toa. Jumi, kommer du... hur länge... hallå? vänta. Nej, vem är det som är inne? Det är inte Tomu. Det är någon som... Jag tror det är någon som låtsas vara Tomu som är här inne och som skrev Team Tomu. What? Jag vet att Tomu har en liten så här checkbox på sitt namn. Och det var inne på den där. Jag fyller år den 2 juni. Grattis i förskott. Det är väldigt, väldigt långt. Till 2 juni, men det är ändå kul att fylla år. Vad heter spelet, Jumi? Det här spelet som jag spelar just nu heter The Sims 4. Och man kan spela det på dator. Alltså... Jumi, du måste ha lampor. Ja, jag vet Isabel, men jag har liksom inte riktigt råd att ha lampor. Plus att det kostar ju liksom att ha det igång och allting. Jag älskar din kanal, tack så mycket Sofia. Och jag är så himla taggad på att visa er vårt nya pandajhus. Vi flyttade in till pandajhuset.
Vårt nya coola panda i hus flyttade vi, jag och Tommy, in i tisdags den här veckan. Och vi är så himla taggade och vill så gärna visa er panda i huset. Men vi håller på att få i ordning det lite. Vi håller på att flytta möbler, köpa möbler och bara få allmänt i ordning det så att vi kan visa er vårt nya coola panda i hus. Och vi är så taggade för er att ni ska få se det. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi se. Vad kommer hända härnäst? Alltså jag bara går och väntar nu på att det ska hända någonting nu här. Ska vi inte ta och göra någonting? Det hade varit roligt om vi kunde adoptera ett djur. Jag tror att vi kan göra det. Faktiskt, jag tror faktiskt att man kan göra det. Vilka vi se då? Om vi gör så här. Om vi spolar fram lite så kan jag kolla så här. Var volontär? Volontär. Okej. Arbeta behöver vi inte göra. Hushåll. Okej. Prata lite med vår kompis här. Ta foto, ta selfie. Vi kan ju faktiskt adoptera, kan man göra. Visste ni det? Jag behöver beställa lite mat. Jag tror att vi köper pizza med oss hem. Åh gud, vilken pizza ska vi köpa? Vad tycker ni? Vad är den favoritpizza? Skriv det i kommentarsfältet här i chatten. Alexandra skriver, Jimmy fyller år snart. Ja, det stämmer. Jag fyller år i mars. Det är ett tag kvar. Men snart fyller jag år. Majspizza. Tikka masala pizza. Kebabpizza. Kanadensis. Baconpizza. Pepperonipizza. Ostpizza. Vilken ska vi ta? Jag kommer beställa ostpizza. Men intressant att se liksom. Okej, vi har fått besök här. Din pizza är på väg. Nu måste vi ta pizzan här innan vi sticker. Trevligt. Nu måste vi äta den. Okej, Jimmy äter den medan som pratar med pizzabudet. Och pizzabudet verkar inte ha så bråttom därifrån heller. Men ta en bit till nu, Jimmy. Du behöver äta mer. Jimmy som är så himla hungrig. Hawaii pizza, majspizza. Vadå, har ni ätit majspizza någon gång? När är mars fyller år? Jag fyller år den 2 mars. Så jag fyller år rätt så snart ändå. Så jättelångt kvar är det inte. Nu ska vi se om vi ska gå in så här. Redigera oss arbete. Sitt med färdighetslektion. Hitta småjobb. Var volontär, hitta hushåll, ta semester, åk. Är någonting roligt som kommer hända snart då? I kalendern. Imorgon är ett evenemang. Träffa en kändis. Låter spännande. Låter det faktiskt svagt, tycker jag. Ja, vi bör köra på lite här. Så att vi får tiden att gå lite. Så att vi kanske får någon information om skolan. Så jag tycker vi bör kötta på så att vi får Jimmy bara liksom leva sitt liv. Sova, duscha, beställa hem pizza. Jag undrar om pizzan kommer... Nej! Vi vill inte! Nej! Nej! Vi vill inte att han ska... Jimmy, vakna! Vakna, vi vill inte att han ska vakna! Vakna, Jimmy! Spring härifrån! Nej! Jimmy, vakna för 17! Vänta, kan vi göra någonting? Nej! Nej! K,
Kommer jag bli vampyr eller? Mesmeratu, the fancies. Kan vi gör det? Jag kommer bli vampyr. Jag lovar. Det här var inte bra alls. Åh nej. Jag hoppas inte jag blir vampyr. Så. Vi kanske behövde sätta upp lite vitlök här. Oj, ja Nova. Ja. Oh my god, dö inte. Nej, jag vet. Det här var inte så bra. Isabel skriver om du trycker in Shift Control C så skriver du, och så skriver du Motherload så får du in, så får du 50 000 simdaler gratis. Ja, jag vet. Ska jag visa er lite så här lite fusk i The Sims? Man kan faktiskt göra det. Rackars bananer. Nej, inte vampyr. Nej, jag vet. Alltså, det här var inte så roligt. Rackars bananer också. Yumi känner sig inte speciellt bekväm. Men hur kan vi göra det? Ctrl-Shift-C. Om man trycker på Ctrl-Shift-C så får man upp den här rutan. Om man skriver. Man kan skriva olika så här. Om man söker på Google. Fusk The Sims, så får man upp jättemycket. Men ett fusk är som jag använder väldigt ofta i The Sims. Det är Motherload, tror jag det stavas. Som gör att du får pengar direkt. Titta, vi kan göra ingenting. Motherload. Trevligt va? Och sen så om jag vill ta ner den så trycker jag Ctrl-Shift-C så ser man inte ens rutan alls. Och man kan göra lite så här fuskbehov och sånt också. Om vi går in och gör så här. Nej, men man kan göra en massa andra. Jag måste söka upp vad det är för fuskbehov allting heter. I så fall. Jag tror det är typ så här. Om vi går in på C igen. Testing. Sheets. True, tror jag. Men jag tror inte det. Nej, vänta. Testing. Testing. Sheet. Är det punkt true? Nej, det känns inte riktigt rätt. Streck true. Nej, jag kommer inte ihåg det där nu. Det är roligt att se att ni är så himla taggade på Mellon faktiskt. Det är jättekul att se. Precis, här har vi en annan tips. Om man går in och skriver bb.moveobjekt, då kan man flytta typ sängen och allt sånt där precis vart man vill. Och närmare väggen och sånt också. Testing sheets on är det. Är det så det är? Vi kan väl bara testa. Testing sheets on. Okej. Okay. Okej. Okay. Då ska vi se. Om man trycker på Yumi här nu. Ropa. Var äcklig. Ska vi testa. Fjärta. Titta. Nu, det var någon som frågade efter att jag ska prutta. Nu kan vi göra det här. Förresten. All nab. Yo! Yumi! Det där var inte fräscht alls. Då ska vi se. Behovsfusk kommer man upp här. Och så kan man, man kan göra simmen glad först och främst. Och sen så om man går in igen. Så kan man gå in och stänga av alla behov på behovsmätaren. Det är också väldigt skönt. För då behöver man inte göra någonting alls. Vi behöver inte sova, vi behöver inte äta, vi behöver inte duscha. Vi är som en vampyr helt enkelt. Åh nej. Den här pizzan såg inte dugg god ut. Jaha, vad ska vi hitta på nu då? Man dör inte om man blir biten av vampyr. Vilken tur då.
Eller, jag visste att man inte dog, men jag tänkte typ att så här, ja men nu är det så att jag blev biten av vampyr, så kanske jag själv blev vampyr. Och det är rätt så drygt att vara vampyr om man inte får gå ut när det är sol eller någonting. Och sen så måste man dricka blod också. Jag undrar om vi ska spola fram lite till. Jimmy står och typ surfar på mobilen lite stund. Så när tiden med det så kan, kan jag sitta och läsa era kommentarer lite. Ät pizzan! Nej men fy, jag kommer väl spy och bli jättedålig om jag äter den där dåliga pizzan. Eller ska vi testa? Om jag gör så här. Ni får se en liten ruta här nu. Ta en bit. Hon bara äter den. Hörde ni den där raparna? Okej, ni kanske kan få se storta. Jo, ja jag vet. Det var jätteäckligt. Vi tar lite, äter lite dålig pizza igen. Alltså, Titta. Okej, Jimmy tycker verkligen inte att det är gott. Men vi äter den då. Oh nej! Jag tror hon spyr. Ja, det gjorde hon. Jag tror hon spydde ut det. Och då spyr hon igen. Och så gör hon rent det. Och så spyr hon lite till. Jag sa ju att det inte var någon bra idé att göra det där. Okej, och så mår hon bra igen. Väldigt vad hon håller på med mobilen hela tiden. måste säga att jag har gjort det väldigt rent här i alla fall. Jag tänker fundera på om vi ska ta ett bad till här. Det är så tråkigt att det är så himla tråkigt i det här huset. Men man behöver inte städa speciellt mycket när man bor så här litet. Eller man har så lite grejer i huset. Då ska vi se, jag tänker att vi tar och åker någonstans. Vi tar och åker, vi åker själva. Vad ska vi undersöka? Jag har ju en massa roliga packs. Och därför också en massa städer. Vad tycker ni att vi ska besöka för städer? Vi kan åka till den japanska staden, vi kan åka... Evergreen Harbor, Bridgechester, Glimmerbrook. Alltså det finns så mycket olika coola ställen man kan åka till. Vi kan åka till öknen. Storstad. Nu får jag gäspa också. Vi kan åka till vampyrerna. Jag äter en massa choklad och kollar in din fantastiska live, skriver Meja, vad roligt! Kändisliv! Cassandra tycker att vi ska bli kända. Vi är ju faktiskt i, bor i kändisstaden i kändisliv. Vad har vi den? Vänta, vad är där? Vi kanske kan besöka, om vi kan kolla om vi kanske hittar någon kändis. På det lokala gymmet. Öknen. Ja, det kan man göra i sig. Jag har alla expansionspaket i The Sims. What? Jag har inte ens alla, men jag har många av dem. Vampyrer. Japan. Öknen. Det är många som säger vampyrer. Men först kan vi väl kolla om vi kan hitta någon kändis på gymmet. Sen kan vi åka till vampyrstället. Vi kan väl gå och träna här då. Så får vi se om det är några... Om man ser att det är en kändis så liksom skiner de lite extra mycket. Vi får se om det dyker upp någon kändis på gymmet. Kom igen där, kom igen där. Ja då, Jimmy kämpar på här. Okej, inga kändisar än. Vänta. Den personen som springer här, nej, inte känd än. Så jag vill ju träffa... Oh, vilket lyxigt gym!
kan simma också här nere. Det måste vi göra. What? Så coolt. Har vi några mer kändisar? Nej. Alltså jag gymmar på kändisgymmet. Men... Nej, Sofia skriver att jag skulle simma med krokodiler för att få träffa dig. Min gud, Sofia. Det behöver jag absolut inte göra. Det går bra det här. Jag kämpar på i alla fall. Om vi går ut och kollar. Vad finns det mer här ute? Här finns det typ ett litet så här basket. Häng! Oh nej, det börjar regna också. Inkommande samtal, okej. Okay. Hallå där kompis, lyssna på det här. Jag har en cool affärsidé. Det här kommer att bli stort. Jag behöver lite mer simdalen för att komma igång. Okej, okay. Vi chansar och ger Bess 1000 simdalar. Och så skulle vi få tillbaka dubbelt så mycket om hon lyckas med sin affärsidé. Vi får väl se. Way! Jag uppnådde träningsnivå nummer 2. Alltså, jag är helt död nu. Nu har jag ju uppnått... Vad är det? Jag har uppnått typ dagens mål. What? Är det inte hon från... What? Är det en kändis här, eller? Är det han som är kändis, eller? Hon svimmade ju! Och titta, här är ju någon som... Okej. Den här tjejen, hon är ju vara fotograf. Paparazzi är hon. Okej, han måste vara lite känd. B-kändis, Dustin! Oh my god, jag måste få snacka med Dustin. Jag måste be en autograf. Det är han som alla blir helt tokiga i. Nej, jag har inte tid här. Vi måste snacka med Justin. Kan du spela Sims oftare? Hade det varit roligt att jag spelar Sims oftare? Jag tycker faktiskt att det är roligt att spela Sims i livestream så här. Vänta, kan vi? Jag vill ta ett foto. Typ en selfie hade varit superkul. Snälla Justin. Nej, han sa nej. Jag fick inte ta ett kort med Justin. Det var väl jättetaskigt. Eller? Det kanske är helt okej. Okay. Om man är på gymmet kanske han vill ta det lugnt och inte bara ta en massa kort. Han vill ju träna också på sitt gym. Alltså alla är helt galna här nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Du är bäst, tack så mycket. Vad gör Tomu? Han är faktiskt i Pandai-huset. Är han. Och fixar du Pandai-huset? Nu ska vi se, vad kan man göra här då? Besök salongen. Jag undrar vad som finns i den här salongen. Vi kan väl kolla vad som händer. Okej, okay, är det stängt eller? Är det stängt? Det var inte mycket, nej det är nog öppet, men det var inte mycket som hände här inne. Inte mycket alls. Finns det några mer coola kändisak vi kan åka till? Vad är det här då? Besök gymmet. Ja, det var där vi var. Wow. Den här parken såg fett cool ut. Okej då. Vi får väl vara och hänga lite här. Vi har ju någon vi kan träffa här. Försök till presentation. Vad menas med det? Okej. Nämnvärd nykomling. Okej. Om vi skulle vara typ bli kända här.
så tror jag nog faktiskt att vi måste göra så här. Vi tar... om vi vill bli kända i The Sims så ska vi sjunga lite. Okej, okay. Jo men du klarar det, du klarar det. Sjung lite med. Slog hon mig på ryggen förresten? Det kändes som det. Jag försöker sjunga på lite här. Jag är på väg mot berömmelsen och ska bli värsta popstjärnan. Jag vet inte hur bra det går, men... What? Titta! Det här är någon som är känd. Ser ni typ skön här? Jag måste be honom om selfie. Nej, Michelle, jag har inte tid att prata med dig. Vad gör han för någonting? Han är riktigt kändis och är underhållare. Det är därför han står här. Nu måste vi försöka få till en selfie med honom. Jimmy är helt trött på att sjunga nu. Så att jag tror... Munkar eller semlor? Bra fråga. Okej, nu händer grejer här. Munkar eller semlor? Jag skulle nog säga munkar. Snälla, kan jag få ta en bild? Kan jag få ta en selfie med dig? Oh, vi får ta en selfie! Jag fick en selfie med den kändisen! Vad heter den? Tone, tror jag han heter. Wow, så sjukt bra du är på att sjunga. Visst var jag? Jag är riktigt, riktigt grym på att sjunga i det sin här. Man blir faktiskt, när man är som sämst på att sjunga på det sin, då sjunger man jättedåligt. Men när man blir bättre på att sjunga, då sjunger man faktiskt bra. Munkar är det många som skriver. Munkar för semlor. Godis eller glass? Jag skulle säga glass. Glass och stora lass. Jag önskar ju faktiskt att jag skulle ju vilja göra min egna glassmak. Det hade jag tyckt var jätteroligt. Jag ska snart spela i Simski med Matilda. Vad roligt! Då kan vi spela samtidigt du och jag. Så kan man, håller vi allihopa liksom sällskap. Nu ska vi se här. Alla är helt galna här. Ja. Men hörni, det har ju inte hänt någonting med min ansökan till universitetet. Vi har hängt på universitetet en hel del. Men det har inte hänt någonting med min ansökan. Ska vi ta och typ kolla igen i brevlådan? Om det inte är så att vi har missat någonting. Visar räkningsinformation. Kolla kvartersinitiativ. Ja. Ingenting nytt alls alltså. Jag kan dess hämta post och jag kan dess söka till universiteten igen. Hur mycket räkningar? Vad kostar räkningarna då? Det var inte så mycket i alla fall. Jag får åka hem igen, städa min toalett och typ... ja, hålla på med min mobil för det finns inte så mycket annat man kan göra. Mm-hmm. Kan du baka muffins, Sim? Snälla! Blåbärsmuffins! Gillar du inte munkar eller semlor? What? Är det sant? Jag fyller 9 år snart. Gud vad roligt! Jättekul! Man kan spela Sims 4 på mobil eller iPad. Ja, precis. Man kan spela något som heter The Sims Mobil, heter det. Och det finns både till iPad och, tror jag, iPad kanske. Men till telefon i alla fall, för det spelar jag på telefon. Jag försöker bara få tiden att gå lite. Klockan är 2 på natten nu här. Vi bara spolar på här. Det som är så skönt, nu när jag nollat mina behovsfusk så är det ju hur lugnt som helst. Vänta hörni. Nu tycker jag att vi ska verkligen leva gott här.
Jag ska göra så här, jag kommer få massa pengar. Hur mycket pengar har jag nu? Vi behöver lite mer. Motherload. Motherload. Så. Jag tycker att vi ska flytta. Vi ska flytta hushåll. Jajamän, det ska vi. Vi ska göra riktigt, riktigt coolt här. Det finns riktigt flotta hus. Och det här är ett av dem. Det här är nog det flottaste huset. Säkert det dyraste också. I hela spelet. Och den kostar 285 000 simdaler. Det här är ett riktigt kändishus. Jag tänkte att nu tänker jag att vi tar och flyttar in här. Kul att flytta in i ett hus. Tycker ni inte det? Det vill jag gärna göra. vad mer skriver ni här i chatten då? Det är så himla roligt att läsa. Nu ska vi se här. Okej, okay, jag kanske kunde, istället för att skriva motherload kunde jag skriva money to 1 miljon, så får du 1 miljon pengar. Alltså det är nästan för mycket pengar. Väldigt, vilken bluff. Tomtegenskap är kändishem. Det här är kändishem för kändishem. Vem tror Jimmy att hon är som hon bor här? Okej. Okay. Jimmy typ skäms. Över att bo i så här kändishus. What? Va? Vad är det här för någonting? Isoleringskammare. Vad gör man i en sån? Vad gör man i en sån? Okej. Okay. Tydligen så gör man någonting. Sover man i den? Är det en säng? Jag älskar dina videos, tack så mycket. Jag har ingen aning, men det känns som att det är en säng det här. Det är fett läskigt att den ligger där och svävar liksom. Över marken. Vi ska se, vi bygger upp huset. Så här ser huset ut. Och vi har värsta flotta utsikten. Och värsta fina liksom entrén och allting. Om vi bygger ner här så har vi först en pool här. På den här våningen. Och typ av balkong. Nästa våning ner så har vi en till pool, som att inte det skulle räcka. Vi har ett kök. Här, vi har matsal, vardagsrum. Här är vi en cool... Kärleksdagen visar helgdagsföremål. What? Kärleksdagen är imorgon. Oh, okej. Okay. Då är det en helgdag imorgon förmodligen. Agnes skriver, om en vampyr kommer, göm dig för den. Jo, jag vet, jag vill också göra det. Och ska vi se, en våning till ner, här har vi ju typ, ja där har vi, där sover man, men är det här ett spa eller? Och sen så har vi också badrum, och badrum igen, hur många badrum har vi egentligen? Ursäkta. Wow, vänta. Det är bara massa kändisar här. Okej, det är bara en massa kändisar. Vi måste ju hälsa på dem. De är ju här för att jag har flyttat in här. Nu ska vi se här. Jag vill bjuda in alla. Jag gör försök till presentation till alla här. Nu ska vi se här. Nej, gå inte. Ni är välkomna så. Ursäkta. Åh nej. Det var bara en som han stannar kvar. Okej. Okay. Ja, det är han som jag tog selfie med. Okej, okay, nu har han Judith. Nej, nu stack hon. 17 också. Vad tog du vägen, Judith? Där är hon.
Vad skriver Michelle nu då? Vill komma över och hänga, är det okej? Okay? Nej, jag vill inte hänga med dig. Men jag kan däremot åka till dig. Det här huset är ju super tråkigt. Jag tror vi gör så här att vi tar och åker till campus istället. Vi åker till campus! Vi åker till campus med Kyla som vi har lärt känna på campus. Och sen så fick... Vänta. Isabel skriver, Jimmy, jag bodde i det huset en gång och fick trillingar men alla var killar, okej? Okay? Shit, vad coolt att du fick trillingar. Det är helt galet! Alltså trillingar. Det är inte sant. Då ska vi gå in här igen. Kom igen då, Jimmy. Nu vill vi åka till universitetet. Alltså, vad händer? Okej, okay, hon håller på och chattar här. Hon är inte dugg. Surfa på nätet och spela spel. Det är det Jimmy gör istället för att vi ska åka till campus. Och hänga med kompisar. Kan du bråka med någon? Det kanske vi ska göra. vi kan... What? Åh nej, det är smog det här, eller? Vi kanske ska bråka med någon på universitetet. Vi gör det. Nu ska jag ska bråka med alla jag ser. Vi åker hit och bråkar med massa. Det är det som är så roligt med Sims, att man kan göra bara massa saker. Så massa otyg. Nu ska vi se... om vi går hit tillsammans så får vi se då. Vänta. Vi blir incheckad, vill ju göra. Vi vill checka in och sen så går vi upp till våningen. Här är en massa folk som vi kan bråka med. Vi kan börja med den här som sitter här. Vi tar oförskämd presentation. Okej, den här oförskämda presentationen... Okej, jag har varit inte så populär. Vi förolämpar honom nu på en gång. Vad gör man om man bara knuffar honom? Vänta nu då, knuffa. Knuffa, Jimmy. Knuffa! Verobi fina. Nabi. Det här känns verkligen inte som jag. Vi skriker åt honom. Bahira Ruthay. Skizna Plushies a Breeze. Alltså han hatar mig verkligen. Han hatar mig verkligen. Kasta drink? Den måste vi också kolla. Gud vad sur han är. Det här är verkligen inte den här killens tag. Okej, hon bara, oh my god, vad är det som händer? Vi tar något mer elakt. Vad ska vi göra? Antyda att mamman är en lama, okej. Okay. Vi ska se vad händer nu då. Alla är väldigt arga just nu. Både jag och han behöver gå på toaletten. Vänta, man kan slåss. Jo, men hamnar i sitt första slagsmål, hörni. Jag har aldrig slagit sådär på sin. Oh my god. Default Plana Harnip. Nobuya föraktar nu Jumi. Han hatar Jumi alltså. Okej, innan det blir för krisigt så ska jag nog gå på toaletten. Där fick ni se ett slagsmål. Krya på er alla ni som skriver att ni är sjuka. Krya på er.
ska det vara live? Snälla svara. Mm, jag kommer ha live ett bra är det lite tag till? Julin. Jag är också gamer och jag är sjuk. Krya på dig. Nu ska vi se vad... Okej, okay, jag blir lite kompis med den här tjejen i alla fall. Det är bra i alla fall. Undrar, kan vi göra någonting? Det hade varit intressant på campuset. På det andra campuset så kunde man ju gå in runt och göra saker. Nu ska vi se här. På ta bort banderoller. Jag skulle vilja köpa lite merch från skolan här. Köp universitetsföremål. Vi kan gå ner och kolla vad det är för universitetsföremål vi kan köpa. Affischer kan vi köpa. Vi kan köpa biologi. Kurslitteratur för universitet. Det kan vi behöva göra. Och så kan vi börja läsa om det. Bättre begagnat minikylskåp. Ja, det behöver man väl ha om man skulle bo i en cykel! Ja, kan vi cykla? Om vi köper dem där så ska vi se om de hamnade i katalogen. Åk! Ja, jag vill åka med... Eller vänta. Jag åker själv. Vänta, vänta! What? Såg ni cykeln eller? Det var ju hur coolt som helst. Och då tycker jag att vi åker till studentbaren. Och så kan vi läsa en bok där. Gillar ni Harry Potter? Ja, det gör jag. Gillar ni Harry Potter? Ja, Marilla, men titta på din live. Det hjälper. Ja, vad roligt. Eller, inte roligt att du mår illa, men vad skönt att du mår bättre i alla fall. Titta, här är Jimmy med sin coola cykel. What? Den här baren var ju supercool. Om jag sätter mig här. Vi ska se om vi kan få, om vi kommer in här ens. Och så kan vi läsa. Vi placerar den här i världen. Kan vi läsa den här då? Faktiskt inte. Jag trodde vi skulle kunna läsa den här. Vänta, placerar vi världen här? Nu måste vi ta. Titta på den här. Nu ska vi se. Jimmy mår inte speciellt bra. Det var ju mitt antagningsbesked här från universitetet adresserat till mig. Jag vill ju bara... nej. Okej, vi gör så här. Bosfusk gör glad. Så. Jag vill titta på mitt antagningsbesked. Jimmy! Hallå? Okej, om vi lägger den i katalogen igen och så kollar vi på antagningsbeskedet. Titta på det då, Jimmy. Oh, lava. Okej, okay, betyder det att vi är antagen, eller? Jag har ingen aning, men vi gör så här då. Vi åker till universitetet och skriver in oss. Vi åker... Vi gör så här. Vi ska se. Här har vi Tidvattnestornen. Universitetsstudenter bor där. Varför? Studentområdet. Okej, vi åker hit. Drakhuset. Tomte där. Vi åker dit. Så får vi se om det är... Jag har ingen aning. Hur länge har liven varit under Linnea? Ja, livestreamen har faktiskt... Vi har hållit på med den i nästan 2 timmar. Helt galet. What? Det verkar vara raketer här. Om vi går hit... Få info med universitetet. Inskrivning. Ja, inskrivning. Nu ska vi se här.
Kan vi fixa en inskrivning här nu? Alltså det verkar vara svårt att köpa på sig universitetskläder, det vill jag ha. Nu är kärleksdagen hörni. Och kolla hit. Kolla hit, nu är jag faktiskt på mig dress för universitetet. Så himla bra. Okej, vad ska jag göra nu när kärleksdagen då? Undrar de. Kärleksdagen är ett evenemang. Okej. Talangtävling kryddfestivalen är samma dag, eller? Kan man ge bort rosor och grejer, eller? Det hade ju varit lite kul. Om vi kollar om vi kan dra till någon här. Vi tar väl ett presentation till den här Thomas som står här. Vänta Thomas, vänta. Nej, stick inte, jag behöver... Thomas stack. Har vi någon annan vi kan prata med då? Nu ska vi se, har vi någon som står här? Vänta, här. Här är väl någon som står. Ge kärlekspresent, ja. Robotreservdelar kanske han vill ha. Vi ska se vad han säger om det. Du är bäst Jimmy, tack så mycket Linnea, tack. Nu ska vi se. Jag hoppas vi hinner lite tid innan han sticker. Jag kommer ju med cykeln så det går ju fort i alla fall. Nobuya ska vi ge en kärlekspresent. Frågan är vad han tycker om den. Reservdelar till en robot. Han lät inte speciell. What? Han bara drog. Han var inte du glad för det här. Okej, nu ska vi se här. Jumen, hoppas du får en pojkvän nu på kärleksdagen. Jo, vi får väl se. Du äger, du gör mig glad när jag kommer hem från skolan. Tack så mycket Linnea, tack. Ska du kolla på talang? Jag tror faktiskt inte jag kommer göra det. Nu ska vi se. Vad ska vi göra nästa? Det hade ju varit lite kul. Jag undrar om det fanns en till dress man kunde köpa på universitetet här. Vi kan väl beställa mat här? Vänta, vi ska äta där och dricka där. Skåns kaffebröd, kanelbulle! Där måste kanelbullen vara. Vi vill gärna ha kanelbulle. Den såg ju riktigt god ut också. Kolla den här kanelbullen. Kanelbullar, vad skulle ni säga? Kanelbullar eller rulltårta? Vad skulle ni välja? Kanelbullar eller rulltårta? Säg att vi låtsas att jag har en kanelbulle här i handen. Eller rulltårta, vad skulle ni välja? Pranka Tommy i en video, det var så länge sedan. Ja, men nu när vi flyttat till nya Panayhuset så kommer jag äntligen kunna släppa en massa videos på min huvudkanal och så. Och jag är så himla taggad på det. Jättetaggad. Men vad skulle ni välja? Kanelbullar eller ska ni välja rulltårta? Säg vad ni skulle göra. Rulltårta, bulle, tårta, rulltårta, rulltårta. Oj, det är nästan så att det är många som skulle säga rulltårta hellre än kanelbulle.
båda. Det är svårt att välja. Jag vet, det är jättesvårt att välja. Rosa buller, rulltårta. Jag trodde faktiskt att det var mer som skulle välja kanelbulle än rulltårta faktiskt. Det trodde jag faktiskt. Det är bäst, Jimmy Räger. Tack så mycket. Tack. Och just nu ska Jim äta upp sin lilla kanelbulle här. Nu ska vi se. Ät upp den nu, Jimmy. Sitt här och ät upp den. Och nere i beskrivningen, precis under videon här. Den här livestreamen är ju en i betalt samarbete med EA. Och i beskrivningen finns det en länk som går till en rea som EA har för packs som är till The Sims. Det där lät krångligt, eller hur? I alla fall så här, kort och gott är det, om du spelar The Sims och vi har länge funderat på så här, jag vill köpa ett gamepack eller ett expansionspaket The Sims, så har de jättebra rea just nu, och det är det länken går till. Det är till deras rea på Steam. Den här livestreamen är slut för idag. Tack så mycket för att ni kollade på den här livestreamen. Och jag tycker det var så himla roligt. Nu taggar vi på massa nya videos ifrån mig och Tommy i Pandai-huset. Eller hur? Det tycker jag. Jag är jättetaggad på det. Tack så mycket. Ha en så himla fin fredag nu. Så syns vi snart igen.